Någonting som berör väldigt många, men som man kanske inte pratar om, det är ofrivillig barnlöshet. Man räknar ungefär med att 10-15% av par i fertil ålder har just det, drabbas av det. Och ibland så hittar man orsaken, men ibland är det en orsak som kallas för just oförklarlig barnlöshet. Lina Olsén Lindström, som är här tillsammans med din man Hans. Ni försökte i 7 år. Ja, i 7 år. 7 år av ett otroligt kämpande, påfrestning av förhållande, ekonomi, det är otroligt kostsamt. Så att det är många aspekter som spelar in hur länge man orkar kämpa, hur länge man har råd. Men hur länge höll ni på, alltså hur långt det tog det innan ni förstod att det inte fungerade som det skulle? Någonstans har jag haft inom mig en tanke att jag kommer ha svårt att bli med barn, fråga mig inte hur, men det har funnits i mig på något sätt. Jag tror att vi försökte i ett halvår, men då hade jag haft indikationer innan jag och Hasse träffades att det kunde vara svårt. Så vi bestämde oss för att göra en utredning redan efter ett halvår, men då hade vi på egen hand försökt i ett år drygt, ett och ett halvt kanske. Hittade de någonting då eller? Hittade ingenting faktiskt. Och det är det som gör det så svårt när man kämpar. När ska man veta att det är slut? Hur länge ska vi kämpa innan det är nog för oss. Ni testar ju så sen då IVF, såna IVF-försök. Hur många gånger? 7 försök, 7 behandlingar. Sen så sista behandlingen så fick vi faktiskt ett ägg. Nu är det ju så att min kropp har inte tagit emot ett ägg, utan jag har aldrig blivit gravid. Så att, men sista försöket fick vi ett ägg som man kan heta frysen då, som man säger. Så vi gjorde ett sånt försök att sätta in det, men det sköljs igenom. Vad innebär det när man gör IVF? Det blir alltså en otrolig hormonpåfrestning på mig som kvinna. Att man börjar ladda upp med nässprayer, man tar sprutor i magen för att man ska först gå ner i en klimakteriefas, alltså nollställa hela kroppen, och sen efter en tid så tillsätter man hormoner som gör att man börjar producera massa ägg. Och av de äggen så kan de plocka ut och befrukta i en kopp då, eller vad man kan säga. Men hur mår du under den här tiden? Med hormoner och så som kvinna vet man ju att man inte alltid superhumör då med det. Påverkas man mycket humöret när man gör sådana saker, eller? Ja, det gör det ju. Mm. Alltså hur mycket man har lätt. Det är säkert individuellt. Jag har bekanta som inte påverkas nämnvärt alls. Medan jag har påverkats otroligt. Man är känslosam, man gråter mycket. Men det kan man göra ändå. Men, fysiskt har det påverkat dig där någonting? Det vet jag inte faktiskt. Alltså, det är ju en tanke som finns med när man proppar kroppen full med hormoner. Vad gör det nu? Vad gör det om några år? Alltså, det finns ju en oro. Det är lite läskigt att laborera med, fast det ska kunna. Alltså, så gör man ju. Men hur bearbetar man det där när man liksom just att man vill så innerligt ha barn och ni försökte så länge? Man bearbetar det på många olika sätt. I våran framgångsfaktor i vårt förhållande har ju verkligen varit kommunikation till 100%. Att hela tiden våga lyfta alla läskiga frågor som man gör. För man kommer till en punkt då vi älskar varandra så otroligt mycket. Men till sist så kommer man till en punkt där man känner, okej, ska vi kanske dela på oss? Ska vi söka kärlek eller söka barn? Försöka få barn på ett annat sätt än tillsammans. För med oss funkar det inte på det vanliga sättet. Men vad var det som gjorde att ni valde, så att ni höll ihop? Ja, det är ju framförallt kärleken. Vi vill ju leva tillsammans. Men det är svindlande tankar man måste utsättas för. Men sen tog ni ändå ett beslut att ni orkade inte längre. Nej. Vad händer då? Vi orkar inte rent mentalt och ekonomiskt, för det kostar mycket pengar. Så att, vi började med en adoptionskurs i Stockholm. Fick vi åka från Östersund till Stockholm och börja någonstans att bearbeta. Det är inte, när man håller på med IVF, man drivs ju av en längtan, kanske biologiskt. Hur ser våra barn ut? Så att det är ju, för oss har det varit en process liksom, att vi ska börja gå den här kursen, se vad händer med oss, hur känns det här, träffa andra i samma situation, för vi var ganska ensamma i den adoptionsprocessen då. När vi var i IVF-världen så var det ju massor runt omkring oss, men nu var vi ganska ensamma. Så förutsättningslöst så åkte vi ner och gick kursen, och så växte tanken liksom. Att adoptera. Att adoptera. Vet du också att du skrev en låt under den tiden? Ja. Under den jobbigaste perioden när vi bestämde att nu får det vara nog, nu orkar vi ingen mer, det kommer inte bli något barn för oss. Så skrev jag en låt som heter Längtat länge nog. Och man blir ju så otroligt less på att höra sin egen maktlöshet och sin sorg. Så
det var ett sätt för mig att hantera den. Den finns på vardagspuls.se. Jag vill läcka. Yes. Men sen så hände någonting. Mm. Ja, vad berätta. Det var en fredag. Vi hade tackat jag till adoptionsprocessen. Vi fick ett samtal och ett barn väntade på oss i Montenegro. Så ja, längtan kan se ut, alltså den kan te sig på många olika sätt, och för oss slutar det en Selma. Vi hör henne här i kulissen. Ska vi ta in pappa Hans och Selma? Den här fantastiska där tjejen. Hej! Hey. Har du sett? Och hur länge har Selma varit här nu? Ja, hon kan ju sitta här själv. Jag kan sitta själv. Kan alltid själv. Två år och hon blir tre år i maj, slutet av maj. Och varit här sedan somras. Och varit här sedan somras. Så att 18 maj kom hon, eller juli kom hon till oss. Mm. Vad har ni lärt er på den här resan av oss? Kämpa. Mm. För det är så värt det, va? Ja, det är inte så svårt då. Med facit i hand. Ja, titta, där är de. Men det är och vad ju är så du då? Där är Selma. Där är Selma. Hur gammal är du då, Selma? 2 år. Och du har ju blivit en jättestor tjej. Ja, stoppa in tungan. Men det måste just den här att gå från den här tiden som var så oerhört jobbig till allt det här liksom, med skrattet under kärleken. Ja. Vad tänker man efter liksom, en sån här? Vad skulle ni säga till andra föräldrar som kämpar på samma sätt? Det finns alternativ. Alltså, för oss så känns det här som det bästa som kunde ha hänt. Ja. Och nu finns inte IVF och graviditetssorgen, att man inte skulle få bära och se gener, alltså hur de ser ut. Nu är det som bortblåst. Det känns... Sen är det ju inte en lätt process med känslor. Man åker och träffar ett barn som inte har växt inom oss, eller vad jag ska säga. Ja. Fast man har ju förberett sig på... Vad säger du, Hans? Nej, men det är ju så. Det är liksom två olika processer. Alltså, adoptionsprocessen är ju en liksom, resa för sig. Mm. Också... Berg- och dalbana, det är upp och ner. Liksom. Men kan inte den också vara nödvändig egentligen för att förbereda sig för ett barn på samma sätt som man kanske under graviditeten går x antal månader och förbereder sig? Mm. Tror du att den ändå har sin funktion? Liksom? Jo, men det har den väl. Så är det ju. Men sen, som för alla andra, så är det ju anknytningsprocesser och det är ju... Mycket som spelar in, liksom. Mm. Och det är ju för alltså de som föder vant också. Det kan ju vara känslomättigt slitsamt. Liksom. Mm. Ja, det är inte så självklart allt. Men... Selma, vad tycker du är det roligaste som finns att göra? Dansa kanske. Dansa? Dansa kanske. Ja, dansa kanske. Köra bil? Nej. Gör du det? Brukar du rita också? Och titta på Alfons. Ja, det. Ja, tack snälla för att ni kom hit och berättade er historia. Och vill ni veta mer om det här med ofrivillig barnlöshet så går ni in på vardagspuls.se.